Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know, my rat like. Oh God, here goes, I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go. So just stay tuned for the rest of the show. Blockerad visserligen, de har inlett den här trycket in på Hildeby och Färjestad. Färjestad står upp. Målvakt. Och Lennström trycker ner Brännström. Ingen skada. Det står upp för sina. För sin målvakt. Och Lennström trycker ner Brännström. Ingen skada själv. Det är kramkalas. Färjestad står upp för sin målvakt. Och Lennström. Färjestad står upp för sin målvakt. Och Lennström trycker ner Brännström. Och ingen skada själv. Det är kramkalas. Färjestad står upp för sin målvakt. Och Lennström. Fem matcher till förlängning för Luleå den här säsongen. Får kameran att packa ihop. Han knuffade linjedomaren lite grann. Och tyvärr. Det är någonting som händer. Här ser vi det. Lilla knuffen där på linjedomaren och regelboken är tydlig. Du får inte ha fysisk kontakt med en domare. Färjestad så tycker jag att Luleå går upp och visar riktigt bestämd och bra här. Sekunderna Luleå att få ett avgörande i ordinarie matchtid, men det räcker inte till det, utan 4-4.